Jesus, thank you, Jesus. I just want to thank you. I just want to thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ska vi ha ett bass? Halleluja. Amen. Thank you.
finns det kök. Här skulle kunna ha gemensam insats i den här staden. I Slovenien. Jag ska gå upp sen här också. På andra våningen. Och bygga om den här fastigheten. Också med 35-40 medlemmar. Så, ska vi se här. Här är ett fantastiskt ställe man kan ha café på. Helt fantastiskt café. Här har de också en swimmingpool. Fantastiskt läge här. Och här kan man ha olika MC-träffar och så vidare. Helt otroligt. En helt fantastisk stad. De är mitt inne i stan här. Har den här fastigheten, församlingen. Så fint ställe vi kom på. Det är lika kul. Ja, Birgit, här är vi i Slovenien. Vad heter staden nu? Murska Sobota. Murska Sobota. Och sitter vi med våra kära vänner från församlingen. New Life Church. He's the new biker pastor today, and this will go all over Europe on Facebook. So it's no turning back. It's no turning back. You know what Jesus called you must go, no? Yeah, I know it's not possible doing the Jesus compromise. And this, and here we have the second biker pastor. Yeah. And then here we have the big president, the woman. The president and the vice president. Vice president. Mama. Who is worker? Jag vill inte passa dem.